Tänk att man kunde få vara så här nära en vacker kvinna. Jag kan inte stoppa undan. Stoppa in den. Vi kan ta det sen. Nej, jag hade lite mikrofontrassel, så vi gör en sån här liten lugnare, lite myspys. Varmt, varmt välkomna. Vad kul att ni alla dessa underbara människor ville komma hit här idag. Och just nu så har vi premiär. Det som vi nu kommer att få äran att lyssna och se ifrån Jenny sänder vi live. Så är det någonting som ni sådär tycker att vad sa vi nu? Så kan man gå till Scandinavian Fotos YouTube-konto och där ligger detta vi nu kommer att få uppleva. Men det är inte jag som ska babbla. Varmt välkommen Jenny. Bild, ord, musik, whatever. Scenen är din. Tack så jättemycket. Tack. Så kul att vara här på hemmaplan i Malmö. Jättekul att se så många som har kommit hit idag. Jag var lite osäker på hur många som hade möjlighet att komma en fredag lunch. Jättekul att ni är här. Lustigt att Anders nämner musik. Egentligen är jag musiker i botten nämligen. Jag kommer från en musikerfamilj. Vi är 8 generationer musiker tillbaka. Så det är en lång tradition i vår familj. Men vi har även hållit på väldigt mycket med foto. Framförallt min pappa är en hängiven fotograf. Och det är väl därifrån jag har fått mitt fotointresse. Jag fick faktiskt en... Min första kamera var en Olympus-kamera. Så att cirkeln är liksom sluten här nu. När jag står här idag som en av Olympus ambassadörer. Så det är jättekul. Jag kommer bara berätta lite kort om mig själv så här i början för er som kanske inte vet vem jag är och inte har sett mig tidigare. Och så. Sen kommer jag gå in lite grann på ett segment som jag kallar för fotografiska perspektiv. Och sen om vi hinner, för jag har en tendens att prata väldigt mycket och visa för lite bilder. Så jag ska försöka visa många bilder idag och prata lite mindre. Så ska jag gå in på lite andra typer av bilder på slutet. Vi får se hur mycket vi hinner. Jag började att jobba som musiker. Det var mitt första jobb. Sen jobbade jag som flygvärdinna på SAS faktiskt i 10 år och fick komma till de mest fantastiska ställen. Jag ångrar lite grann så här efteråt att jag inte fotograferade mer. Jag fotograferade även då, men jag fotograferar inte alls så mycket som jag gör idag. Jag kom ju till fantastiska platser. Det som hände var att jag var med om en hård landning. Fick en whiplash-skada och hade oturen direkt i samband med det att få en influensa som ledde till en hjärnhinneinflammation och jag blev jättesjuk. Hela min kropp kollapsade. Så jag blev helt sängliggande. Och läkarna trodde inte jag skulle kunna jobba igen. De var beredda att göra mig till sjukpensionär vid ålder av 27. Jag dock var fast besluten om att jag skulle börja jobba igen. Jag fick möjligheten att låna en gård utanför Eslöv. Mina kompisar som också är musiker, de skulle på en lång turné i 4 månader i USA. De hade 2 sällskapssjuka katter som inte ville vara ensamma hemma. Så att jag fick möjligheten att bo där i 4 månader, vilket var jätteskönt för mig. Vilket var superrehabilitering. Jag hade inte kunnat klara mig utan den tiden. Och det var där jag började fotografera på allvar igen. För att jag hade tiden att göra det helt enkelt. Det var det som jag orkade göra med den lilla kraften jag hade. Och detta är en av de första bilderna som jag tog där. Och på den tiden hade jag ingen aning om vad jag skulle göra med de där vattenpölarna kan jag säga. Vattenpölar har kommit att bli lite grann av mitt signum. Jag tar väldigt mycket vattenpölsbilder. Och jag ångrar idag att jag inte hade tog mer bilder dels av den här fantastiska dimman. För det är också väldigt poppis på Instagram där jag har ett konto. Och vattenpölar. Här. Det anledningen till varför jag fotograferar. Eller varför jag lämnade musik tror jag. Och gick över till foto. Är den här magiska känslan som jag fick första gången. När jag började ta bilder med min lilla Olympus kompaktkamera. Det här att man kan fånga ögonblick. Liksom fånga händelser. Fånga
Man fångar ett minne helt enkelt. Och sen kan man återuppleva det minnet. Och det är väl det jag försöker fånga med mina bilder. Jag ska säga det också, jag har väldigt blandad kvalitet på mina bilder. I början tog jag väldigt mycket bilder bara med min mobil. Jag redigerade bilderna på min mobil. Detta är bland annat en mobilbild. Och sen har jag gått över till att jobba mycket med systemkameror och redigera bilderna i datorn. Så det är väldigt sådär, spridd kvalitet på bilderna som ni tänker på det. Men jag tror det är det jag tycker är fascinerande med foto helt enkelt. Att man fångar en händelse och man kan återskapa den. Och att man kan göra olika edits på bilder. Kanske inte just denna bilden är väl inte sådär jättetydlig. Men man kan fånga en bild och man kan redigera den på 3-4 helt olika sätt. Och det kan bli 3-4 helt olika bilder med helt olika känslor. Olika personer upplever olika saker från bilderna. Och det är det jag tycker är kul. Och det är det jag får oftast få höra också från personer som ser mina bilder. Det är det jag tycker är kul i alla fall, att få den återkopplingen från personen. Det här är väl den första gången jag tog med den här, bara för att det är första gången som jag började göra vattenpölar på riktigt. Och det är väl också den första så här, perspektivbilden. Vattenpölar i sig är ju väldigt, det blir ett väldigt skruvat perspektiv. Gör man här, som jag dessutom har gjort, jag har vänt på bilden, så blir det ju ännu mer skruvat perspektiv. Man vet inte riktigt vad som är upp och ner och vad som är rätt och fel liksom. Här hade jag fortfarande inte riktigt koll på hur man tar riktiga vattenpölsbilder. Men det var ett försök. Jag har i alla fall närmat mig vattenpölen. Försökt komma lite längre ner. Jag har förstått att man ska fånga någon slags skapelse i bilden också. För att det ska bli lite kul. Nästa bild har jag med bara av den anledningen att det är också en mobilbild. Vilket ni ser att den är lite blurrig kvalitet. Men det var inte riktigt det som var min poäng. För det första så är det väl den första vattenpölsbilden där som jag tog, där jag hade koll på hur man helt enkelt fångar en vattenpölsbild. Man måste vara väldigt nära vattenpölen, väldigt långt nere. Det blir ett helt annat perspektiv återigen. Och det är det jag tycker är väldigt kul att jobba med när jag fotograferar. Väldigt mycket underifrån perspektiv, ovanifrån perspektiv. Fånga personer lite grann, liksom ett bakifrån perspektiv. Det som är kul med vattenpölar är just att man får kontakt med de här varelserna helt plötsligt. Man lämnar ju liksom den normala tillvaron här uppe. Och de här tycker ju väldigt kul att närma sig. Den här hunden ville ju fram och leka vattenpölar med mig. Det fick han inte för husse, men han var väldigt nyfiken på vad jag höll på att göra där. Väldigt många barn som kommer fram och ska leka och prata med en och undrar vad man pysslar med. Så det är liksom ett helt annat perspektiv även när man är där som fotograf. Men det blir ju även ett kul... Vattenpölsbilder behöver man oftast inte göra så mycket med när man redigerar dem, för att de är lite skruvade redan från början på något vis. Ställ gärna frågor förresten under tiden om det är någonting ni undrar, eller så kan vi ta frågorna efter att det är vilket ni vill, men bara sträck upp handen om det är något ni undrar. Ja. Nej, precis. Nej, man får vara jättenära. Man får ju liksom vara... Tekniken är ju helt enkelt att man... Nu har jag tagit den med mobilen. Jag tar väldigt mycket vattenpölsbilder med min Olympus-kamera också. Den är perfekt till vattenpölsbilder. Men oavsett vad man har så är man så här nära vattenpölen. Och sen är det ju... Måste man ju få till det. Jag vill gärna ha det väldigt rakt. Liksom, så att oftast får man ta ett par omtagningar för att det ska bli rakt. Och sen får man ju helt enkelt vänta tills det kommer en sån här liten trevlig varg. Eller något som strövar förbi... Och den här, ska jag säga, den här bilden går inte att göra om igen. För nu är det någon som har klagat. Detta är den mest populära vattenpölen i hela Rösjöstaden. Folk vallfärdar till Rösjöstaden för att ta den här bilden. För den är ju väldigt snygg. Man får snyggt perspektiv med träden och husen och sådär. Men nu har de planat ut stenläggningen där. Så denna vattenpölen kommer inte finnas här nu i höst och vinter. Vilket vi vattenpölsjägare sörjer, kan jag säga. Vi får hitta nya. Eller så går vi dit en natt och... gräver igen. Klimar den tillbaka. Det här är ett annan typ av perspektiv jag gärna jobbar med. Det är en klassisk bild från 80-talet i Köpenhamn. Jag vill ju alltid ha med människor i mina bilder också. Det kommer ni märka. Det här är ju otroligt vacker bro. Det är ju inget snack om saken. Men utan henne där så tycker jag det blir lite tråkigt. Jag tycker alltid att personer, någon typ av mänsklig... Alltså att människor adderar en dimension till bilderna. Det kan ju vara också, det behöver inte vara en människa. Det kan vara som en hund som på den förra bilden. Det kan vara
en bok som är kvarglömd i en trappa eller någonting. Alltså någonting tycker jag addera till bilden. Det här är ju definitivt en sån här perspektivtanke jag hade när jag tog den här bilden. Det är en relativt nytagen bild som jag tog med Olympus-kameran i New York. Det är en sån här klassisk adress också. Det är den här kända Delmonico's Steakhouse som ligger till vänster där. Och det strömmar alltid förbi en massa taxibilar där. Och jag visste att jag ville ha med bilden. Och sen var det också ett lyckokast att dagen till ära så var det enormt mycket ånga som kom utifrån den här utblåsaren, eller vad man ska kalla det för. Och sen var det bara att vänta, för att jag ville ha det här lite skruvade perspektivet med en jättestor taxi och en jätteliten människa som går där. Ganska länge, och det gör jag ganska ofta. Personer som inte är så där otroligt hävningliga fotografer, de bör inte hänga med mig de dagarna jag har kameror på min axel. Nej. Och det kommer jag återkomma till. Det är väldigt ofta som jag kommer till en plats och märker att här vill jag ha en bild. Och jag vet precis hur jag vill ha bilden. Och jag väntar där upp till en timme, gärna. Det kan hända två, är nog rekordet. Men oftast brukar det vara mellan 30 minuter och en timme. Som jag får vänta på att rätt person ska komma, sa jag. Ja, ofta. Ofta. Här visste jag ju det, att jag ville ha det här perspektivet liksom med en jättetaxi och en liten. För jag hade sett personer liksom gå här. Så, men jag hade inte lyckats fånga dem. Så jag visste att jag ville ha. För oftast kom de liksom i klump och då blev det inte lika snyggt. Det blev mycket tydligare när det bara är en person som går. Så då att jag lyckades fånga honom i steget så också. Så att man ser tydligt att han är på språng. Och då får man ju vänta, svarar jag. Ja, så det är ofta jag sa. Och men jag tar, alltså, vad kommer vi, och de bilderna, och jag hoppas jag kan komma till lite senare. Jag tar väldigt mycket så här streets, fånga momentsbilder, och då är det en helt annan typ av fotografering. Då blir det att man får fånga händelsen, eller så har man missat händelsen. Jag har inte börjat göra det. Nej, du tänker att jag liksom photoshoppar in människor eller. Nej, det har jag faktiskt inte gjort så mycket. Inte så mycket. Däremot har jag har ju en av mina bästa kompisar som tyvärr inte kunde komma idag, Daniel, som också är Olympus ambassadör. Han är ju med på väldigt många bilder. Ni kommer se honom om en liten stund. Och vi använder ju varandra som modeller. Och där förklarar vi ofta, nu vill jag att du ska stå så, eller jag vill att du ska göra det och så. Och vi har ofta, det kan vara att vi adderar liksom någon typ av utklädningskläder eller paraply och sådana saker. Så där händer det ju. Men en hittills så säger jag på gatan så att jag ber en person håll det här på paraplyet eller så. Det kommer jag säkert till. Nu fick jag en idé. Tack så mycket. Det här är ju en relativt liksom OK bild tycker jag, rättvänd också, men bara det genom att jag vänder den upp och ner blir ju att det blir ett ännu roligare skruvat perspektiv. Det är en av de här gamla Kockumshallarna som de tillfälligt öppnade upp en kväll, för de hade en dansinstallation och jag blev inbjuden dit, så jag fick möjlighet att fota där. Och jag jobbar väldigt mycket med det här att försöka förstärka rummet, dels genom att använda ett vidvinkelobjektiv som jag ofta gärna använder, men också att försöka förstärka rummet genom att använda en liten siluett av en människa eller någonting. Där är Daniel för övrigt. Där var det ju en kommunikation vi hade, att jag ville ha honom där och att jag gärna ville att han skulle stå precis på det sättet. Och utan, alltså det, ja, visst, det är ju en fantastiskt vacker trappa. Det är ju inget snack om saken att det är en fantastiskt vacker trappa. Axel Borg i Köpenhamn, som är en sån här klassisk adress. Men för mig så tycker jag bilden blir mycket mer intressant i och med att Daniel står där. Och i och med att Daniel gör den här liksom väldigt graciösa posen dessutom. För utan honom tycker jag att det hade blivit en lite tråkigare bild. Så jag vill gärna ha med någon slags element i bilden. Ytterligare element i bilden.
Samma sak här. Detta faktiskt i Malmö. Detta är väldigt nära här. Detta är parkeringshuset Petri. Parkeringshus faktiskt. Den är väldigt snygg när man står som en look-up. När man står nere och tittar upp. Och det är samma tanke återigen. Jag vill gärna förstärka rymden med att visa Patrik i det här fallet som står i hörnan där. Och här är en sån här som du sa innan. Står du och väntar länge på en och samma plats? Svar ja. Här stod jag väldigt länge. Jag visste precis hur jag ville ha bilden. Jag ville ha bilden precis så. Jag ville ha en, som i det här fallet, elegant man som går precis på hörna. Det var väldigt många, jag stod ju här. Det var väldigt många som gick i mitten. Och de gick två och två. Och den ena gick före och den andra gick efter. Och de vände huvudet åt fel håll. Och liksom... jag visste att jag ville ha det precis så som han går och fånga honom precis i det steget. Och han går ju väldigt elegant också. Så då får man vänta. Nu hade jag tur här. Jag skulle träffa en kompis och hon var försenad en halvtimme. Och jag bara, det gör ingenting. Kom du när du kommer. Jag har fullt upp här med att fånga förbipasserande i en gränd. Så att du kommer när du kommer. Och det här är väldigt nära. Detta är bara precis runt hörnan på exakt samma plats. Där är en rejäl uppförsbacke som ni ser. Och så försökte jag få till huset helt symmetriskt. Och sen var det bara, ibland ska man ha lite tur också. Här var det egentligen ett rent lyckokast att tjejen kom springande i 190. Och att hon tittade rakt in i kameran exakt när hon är i mitten av bilden dessutom. Det var ren tur. Men jag gjorde ju många omtagningar på andra personer innan. Men hon... hon gör ju hela bilden. Brukar du sätta upp kameran på något stativ? Med den typen av bilder här hade jag ju nästan behövt det. Jag hade inte stativ här med mig. Men det här, på den här bilden hade jag nästan behövt det. Men här är det handhållen. För det mesta så kör jag, svida inte det på kvällen och natten och väldigt dåligt ljus. För då kör jag stativ helt klart. Men här hade jag nästan behövt stativ faktiskt. Det var väldigt mörkt som ni säger. Men det är ju samma tanke här. Här är jag ju väldigt, man ser det kanske inte, men jag är faktiskt väldigt nära rälsen där. För att få lite underifrån perspektiv och jag ville få rymden av den här tunneln. Och Patrik som har mycket talamod, han fick gå där fram och tillbaka 7 gånger tror jag. För jag ville ha siluetten precis där så att man liksom såg honom komma från ljuset så där lite halvt. I ett steg så. Men han är ju fotograf och instagrammare själv. Så han har ju tålamod. Samma idé igen. Fantastiskt parkeringshus i Köpenhamn. Om ni inte har varit där så får ni nästan åka dit. Ligger Nordhamnen tror jag det heter. Och det är lite lustigt. Jag måste nästan berätta det så att ni inte missar dem nere. Då måste ni upp hela vägen upp på taket. För de har byggt en... lekplats upp på taket. Så de här 5 grejerna där är studsmattor. Det är trampoliner. Så när vi kom dit så såg vi en massa så barn som hoppade upp och när vi fattade först inte riktigt hur det var möjligt. Men sen åkte vi upp och kollade så det är en hel så nästan som rekreationspark. Lekplats på toppen. Danskarna är väldigt duktiga på sådana grejer tycker jag. Eller Köpenhamn i alla fall. De har väldigt mycket kul arkitektur. Många roliga idéer. Men det här är en sån där bild som man kan redigera i all evighet. Man kan göra väldigt mycket med den här bilden. Man kan göra den väldigt mycket i färg så det blir mycket mer energi. Man kan göra den väldigt dämpad, helt i svartvit. Man kan redigera den i det oändliga. Det är en väldigt tacksam bild på så sätt. Det här är en väldigt gammal bild faktiskt. Ibland är det så, jag har det i alla fall så, att ibland så... klagar min mobil på att nu får du radera bilder. Nu har du 25 000 bilder på din kamerarulle. Du kan inte ta en enda bild till. Hur då får man radera? Och i de lägena så hittar man ju sådana här gamla bilder som man inte visste att man hade. Så den här bilden är en gammal mobilbild. Det är säkert en av de första bilderna jag tog med min iPhone 3. Så den är jättegammal. Och så redigerar jag den i mobilen och då blev det så här. Och jag tyckte det var lite roligt just för att också blir en sån här lite perspektiv... lite annorlunda perspektiv
att jag fångade henne precis när hon kommer under brokanten där. Och den är ju tagen inte så långt härifrån. I kanalen, i Malmö. Men du, den förra bilden, det där guldskimrande nu då. Mm. Vad det är. Ja, det var en, alltså det var ju en solnedgång. Så jag står på bron, ja. Så det måste vara reflektion. Det är ingenting jag har adderat på något sätt. Ja, precis. Så att jag tror det är reflektionen helt enkelt, alltså solnedgången man säger. Det är en sommarkväll. Så det var en sån där liksom ganska fantastisk solnedgång om jag minns det hela rätt. Så det är det som reflekteras. Ja. Ja, precis. Det är en tjej. Nu kan jag som tar lite dåligt. Är det, vad kallar man den här? Är det kajak? Ja. Jag vet inte, det blir sådär nästan lite... Ja. Jag gillar den på något vis. Den här tar jag egentligen bara med för att det här är också en mobil som är redigerad, en bild som är redigerad mobilen, det ser man, så redigeringen är lite knasig, men det är ju alltid svårt att hitta nya vinklar på uttjatade ställen, om man säger så. Turning Torso har man ju sett många gånger, och jag är inte en person som lägger upp så där otroligt mycket bilder på mig själv och gör selfies ständigt och jämt, men här kände jag att här fick jag liksom använda mig själv lite grann för att skapa någon slags vinkel som jag i alla fall inte hade sett för. Och där är ofta lite vatten här, så det blev den reflektionen jag använde, och sen så blev det en typ av annorlunda perspektivbild som jag tyckte var lite kul. Men hur har du gjort? För det är du som är i skuggan. Ja, alltså skorna, höll jag på att säga, är ju mina riktiga skor, om man säger så. Ja. Och resten här är ju, så detta är ju skuggan av mig. Ja, så det är reflektionen, så det är vattenpölen. Och Turning Torso är också reflektionen i vattenpölen. Men så pratar de om att du går så långt ner. Nej, här har jag nog... Nej, precis. Här stod jag med min kamera och bara riktade den neråt. Så här stod jag liksom typ så lite grann. Så att man ser mina skor på riktigt. Och sen tar jag en bild av reflektionen. Mm. Och det här är ju en annan sån här, här stod jag i gränden och väntade i en timmebild. Jag var på Malta och hälsade på min kompis, och då passade jag på att åka över till Sicilien. Och åkte direkt till Palermo. Och det var en väldigt vacker stad, men det var lite sådär. De tyckte, jag kom ju ofta in liksom, skulle köpa en glass eller en kaffe med mina kameror på axlarna. Och välvillig kafépersonal och barista... personal, de påpekar ofta det liksom, att du ska nog vara försiktig, du kommer eventuellt bli rånad. Så att jag fick vara väldigt försiktig där. Det var lite ruff faktiskt i Palermo på sina ställen. Det var jag inte riktigt beredd på, för jag har rest väldigt mycket. Jag tyckte jag har varit i väldigt ruffiga städer, men Palermo var lite så där. Man fick akta sig lite grann. Men denna gränden, där var de väldigt tanterna vinkade glatt från balkongerna. Så detta blev min favoritgränd som jag återkom till varje dag när jag var där. Jag var bara ett par dagar. Och har jag också använt mitt vidvinkelobjektiv för att få rymden. Och sen var det bara att vänta på en person som traskade vackert förbi. Det här är en bild, glädjen med att vara aktiv på Instagram är att man har fått otroligt mycket kompisar världen över. Och Daniel och jag, vi åkte ner till Hamburg och tillsammans med Patrik som kom ner från Stockholm. Och så träffade vi ett gäng Instagrammare i Hamburg och pratade med dem i en vecka. Och det är ju alltid väldigt kul att produceras det enormt mycket bilder, för det enda man gör, man är där med likasinnade fotografer som tycker det är lika kul att prata som att man själv gör, och man får komma till platser som de vet man nog kan tycka är lite kul att fotografera, och man har tiden att göra det också. När man ser den här bilden så undrar man ju lite kanske först, vad har hänt? Mår han bra?
lite sådär. Men det är ju egentligen inte mer dramatiskt än att det är Daniel som själv har en kamera där framför sig och tar en bild på tåget. Och så tar jag en bild på Daniel som tar en bild på tåget. Det här är också en relativt gammal bild. Också tagen med min mobilkamera. Många år gammal bild i New York. En av mina favoritgränder i New York. Och här var också tanken just att hitta ett lite annat perspektiv än att bara ta bilden rakt upp och ner, som de flesta gör. Så vill jag ta en bild väldigt långt, liksom nära asfalten. Och vänta på en person som gick snyggt och lyckades fånga den där personen i rätt tillfälle. Och här var det många som undrade vad jag gjorde, kan jag säga. Det var många konstiga blickar. Det är ju så, framförallt när man tar vattenpölsbilderna är det ju väldigt många som undrar vad man pysslar med. Och det är väldigt många frågor också, vilket är ganska kul. Och bland annat till exempel när jag var i Sicilien så var jag ju tvungen att visa de bilderna för att de förstod verkligen inte vad jag gjorde. Jag var bland annat på en fiskmarknad och var nere, liksom, de sköljer ju sin material och sina korgar och så här. Det är väldigt mycket vatten och jag var liksom väldigt nära där de stod och sålde sin fisk. Så de undrar ju såklart vad jag gjorde där. Så att istället för att de skulle undra eller bli sura så börjar jag helt enkelt med att visa de bilderna så att de förstår vad jag pysslar med. För att annars förstår jag också att det inte är helt logiskt att förstå vad man gör med en kamera en millimeter från vattenytan. Liksom. Det här är en bild som jag gillar jättemycket själv. Vi ska ju ha en Insta-walk imorgon förresten, så jag hoppas att många kan komma på den. Den börjar med avgång härifrån Scandinavian Photo klockan 12 efter Anders Ros föreläsning. Han har föreläsning klockan 11 och sen traskar vi iväg. Och detta är också tagen på en Insta-walk. Och vi traskade bara runt i ett ibland är det så att vi har en destination. Vi har varit på Turning Torso bland annat. Vi har varit på Operan, något museum eller vad det kan vara. Här var det mer att vi traskade runt i ett område och så såg vi lite grann vad som dök upp. Och det som dök upp den här gången var en cirkus bland annat. Och vi fick liksom fråga, för egentligen de höll på att förbereda här. De hade en föreställning så de var i full koncentrationsmode och gillade egentligen, eller vi fick egentligen inte ta bilder. Men vi frågade olika personer vid olika tillfällen om det var okej, och då fick vi lov att göra det. Och här var det okej att jag pratade. Men jag tyckte det var så fascinerande. Den här killen var inte speciellt gammal. Jag tror han kan ha varit 14, 15, någonting sånt. Och de stod liksom där nästan mediterade ihop och samlade sig. De skulle in på scen bara typ 1-2 minuter senare. Och de var liksom helt tysta och helt stilla. Det var riktigt häftigt faktiskt. Det här är också en bild som jag gillar väldigt mycket. Den är tagen i Haväng, Kivik, där jag också har tillbringat många av mina somrar. För min farmor och farfar hade sommarstuga precis där. Och det är två bröder. Och det är också tagen med min mobil faktiskt. Så jag fick gå väldigt, väldigt nära dem. Men ni ser ju att det är en storm på väg in. Det blåste väldigt mycket. Man ser det i hans hår också. Så de hörde inte att jag var där överhuvudtaget. Men de var så otroligt gulliga. De delade en måltid och de delade en läsk. Och de var väldigt sådär jättesöta. Vad sa du? Jag har inte adderat något ljus. Nej. Jag har ju redigerat den, men jag har inte adderat något ljus. Det är möjligt att det kan vara att jag har förstärkt strukturen en aning för att få fram detaljerna. Det tror jag att jag gjorde. För det ser man lite grann. Man ser detaljerna i hans hår och man ser detaljerna här. Men jag har inte adderat något ljus. Nej, det har jag inte gjort. Men det var lite skumt ljus. Det var liksom en storm som var på väg in. Så det var sånt där, du vet, när det liksom... Det var en sommardag, men så kom det in sånt där oväder. Så det var lite sån här... Dramatiskt. Aha. Vad hände nu? Avslutades.
Så om jag får igång den igen. Reklampaus. Precis. Det nu skulle jag tagit fram min klarinett och spelat lite istället. Då får jag göra så här och se om jag kan se de sista bilderna också. Nej, den vill inte. Konstigt. Ja, det kanske kan vara så. Nu ska jag se om jag får igång den här. Vi hoppar snabbt över den bilden då. Jag vågar nästan inte gå tillbaka till den bilden. Vi provar en dag och ser om det funkar. Det är ju i Malmö som ni ser. Titanic, Västra hamnen. Också en av mina favoritbilder. Som jag själv har tagit. Man har ju liksom en viss koppling till vissa bilder som man har tagit. Och den här gillar jag för att det är... Det är Daniel som står där ute på kanten. Så vi hade en kommunikation att han skulle... Det var hans idé att han skulle sticka över där. Och sen så stannade jag längst. Och det var ganska så dramatiskt vatten också den dagen till ära. Och det här är också en bild som jag har gjort i många olika redigeringar. Detta är den svartvita versionen, lite mer ödesmättade versionen som jag själv gillar väldigt mycket. Men det var ju egentligen en fantastisk solnedgång den kvällen. Så det var väldigt vackert ljus. Himlen var helt så här rosa, orange och gul och det. Reflekterades vackert i vattnet. Så att jag har ju gjort ett par sådana redigeringar också som jag har lagt upp. Och då blir det ju helt plötsligt två helt olika bilder. Vilket jag tycker är ganska kul. Det är en och samma bild. Man har fångat exakt samma händelse. Men med... Och den här har jag ju inte gjort så mycket mer än att jag bara har direkt konverterat om den till svartvitt. Sen har jag inte gjort så mycket mer. Och med liksom ett ganska enkelt redigeringsändring så blir det en helt annan bild. Med en helt annan känsla. Vad sa du? Ibland. Kanske mer omedvetet än medvetet, tror jag. Jag tror jag gör det ibland, ja. Precis. Men jag tror inte jag gör det medvetet. Borde kanske göra det. Det här är också från Instawalk faktiskt. Du flyttar muspipen. Ja, den var ju dum att den skulle vara där. Vi tar bort den i hörnan där. Eller där kunde den inte vara för att försvinna bilden helt och hållet. Men vi gör så. Funkar det där? Ja. Det här är också från en Instawalk faktiskt. Det här är en av medfotografernas pojkar som är uppe där och traskar. Det är ju en, där är ju någon slags installation eller vad man ska kalla det för. Som är där uppe på kullen. Och vårt mål var ju såklart att komma ner till brofästet, men vi var uppe där och räka lite först. Och jag gillar att han... återigen, jag tycker det hade blivit en väldigt tråkig bild utan honom. Jag tycker om att han är med där och han rör sig så vackert. Och jag gillar att man ser hans ögonfransa så tydligt på bilden. Och det här är en bild från Hamburg. Och det är också en sån där, det var ju, där fick jag vara snabb för han stod bara så där liksom knappt en hundradels sekund och sen började han röra sig igen. Men jag gillar framförallt hur han håller väskan och jag gillar blänket där i hans glasögon som man ser. Han stannade liksom upp och tänkte på någonting så här. Och sen gick han vidare. Också alltså, trappor är ju vackra. Det är ju så. Trappor är ju supervackra. Det här är en trappa upp i Stockholm. Men återigen vill jag gärna ha en person med i bilden. Ja, precis. Han är inte så läskig som man tror. Han är faktiskt jättetrevlig. Och vill jag ställa upp på foto också. Förvånansvärt nog. Ja. Social kille faktiskt. Den är på Kungsholmen. Jag kan ta reda på exakt vad det är om du vill. Men jag vet inte exakt. Det är uppe i en kontorsbyggnad.
Men inte så långt ifrån, vad heter den metrostationen? Jag kan ta reda på det till dig. Men, för min kompis bor precis där. Men, så där jag kan kolla med honom exakt vad det är. Nu kommer vi in på lite andra bilder än, nu har jag liksom visat väldigt mycket bilder där jag liksom medvetet har jobbat med olika typer av perspektiv. Nu kommer jag komma in lite mer på andra bilder som är nästan lite, vad ska man säga, streetbilder eller fånga händelserbilder, porträtt och liknande. Det här är, jag är i New York väldigt ofta. Vet de som känner mig. Det här var på en New York-resa som jag gjorde i januari. Vårt flyg var väldigt försenat. Jag landade en gång på 1 på natten. Så efter jag hade hämtat bagage och man hade gått igenom immigration och allting sånt, så var klockan 3 på natten. Och jag satte mig på en tunnelbana hela vägen in till Lower East Side där jag brukar bo på ett hotell. Och detta var, så detta var den första bilden jag tog. Klockan 3 på natten. Och det var bara jag och den mannen på hela den, i alla fall taksektionen som jag kunde se. Och jag tror det var hans sovplats för natten. Han hade en liten påse bredvid sig med sina tillhörigheter. Det här är också en mobilbild som är relativt gammal faktiskt. Som jag tog säkert för 4-5 år sedan eller sånt där. Det är på den här parkeringsplatsen vid Panora, vid biografen Panora. Dit jag ofta återkommer. För där brukar vara en gigantisk vattenpöl. När det har regnat, så där är jag ofta och rekar. Vad sa du? Panora ligger, biografen Panora ligger i närheten av Möllevångstorget här i Malmö. Ja. Kommer inte ihåg exakt. Typografgatan tror jag faktiskt är den exakta adressen. Yep. Och den här mannen såg jag lite grann på avstånd. Och det var väldigt, väldigt tunga steg. Jag vet inte om det var så att han hade kommit någonstans ifrån och fått någon slags besked. Men han höll i en lapp där liksom, som han höll ganska krampaktigt i. Och jag försökte fånga det. Men det var väldigt, väldigt tunga steg. Jag försökte liksom få med det i bilden på något vis. Jag gjorde inte så där jättemycket med redigeringen. Det är en mobilbild. Jag har redigerat den lite grann i min mobil innan jag la upp den. Ja, här stod jag och väntade. Och jag hade väl egentligen någon plan från början, tror jag. Jag tror inte jag tog med de bilderna. Men ett tag var jag väldigt fascinerad av graffiti och moral och graffitiartister här i Malmö. Jag följde dem och blev nästan kompis med dem till slut. Jag ville liksom, de brukade tipsa mig om när de hade gjort en ny graffiti, för jag ville vara först på plats och dokumentera det. Och jag tror jag var på väg till en av de graffitiställena som jag hade fått tips om här när jag tog den här bilden. Men jag tror inte han såg mig överhuvudtaget. Nej. Han var så djupt inne i sina egna tankar. Så att jag stod där och jag rörde inte mig. För det är ett bra sätt att inte bli synlig. Att man bara står stilla. Liksom. Och sen så försökte jag bara fånga honom när han gick förbi. Egentligen är vita plastpåsar. Det är en sån här... får inte lov att finnas i mina bilder. Det är liksom en sån... Men här är det ju en poäng, just därför att man ser ju tydligt att han har kommit ifrån jobb och han har någon slags jobboutfit på sig. De har säkert någon slags dresscode där han jobbar. Han är på väg hem, han är nog ganska trött och han har köpt mat till familjen typ. Och så hade jag... återigen, ibland ska man ha lite tur. Jag ville ju såklart fånga tåget, susa in på perrongen där. Men det folk ofta gör då, det är ju att de börjar röra på sig också. Så oftast får man ju hur många sådana här bilder som helst med tåget som susar in. Men då börjar oftast personerna, du vet, man ska börja parera, var kommer dörren och lite så. Så man börjar röra på sig. Men här, så här var det lite tur att han stod blickstilla. Så att jag fångade honom med tåget bakom och att han tittar åt vänster dessutom. Det här är ju lite sån här graffiti-bilder som jag tog väldigt mycket tidigare.
Detta är i New York igen. Jättemånga som tror att det är Lou Reed. Vet inte. Kan det vara? Spöke av Lou Reed kanske. Den fantastiskt duktig graffiti moralkonstnär Josh någonting heter han. Jag kan ta reda på vad han heter ifall ni vill veta det. Men han blir oftast tillfrågad att göra målningar på olika ställen i New York där de har tomma ytor. Det är fantastiska målningar. De är otroligt detaljerade. Och här var det i sig också lite grann en lek såklart med perspektiv. Det här är i Havängen på Österlen. Och jag försöker ha lite så här ögonkontakt med föräldrar när jag tar bilder på barn. Just för att, för att få någon slags godkända att det är okej. Och det fick jag här. Det var två föräldrar. De nickade väldigt så här. Det är okej. Ta du bilder om du vill. Och då känns det som det är okej att man gör det. Och jag förstår att man inte kanske alltid vill ha sina barn på bilder som man andra fotografer lägger upp på Instagram eller vad det kan vara, Facebook och grejer. Men här fick jag godkännande av föräldrarna att det var okej. Också tagit med min mobil faktiskt, för det var det enda jag hade med mig. Och jag gillar samspelet där mellan syskonen, och de rör sig så graciöst bägge två, och hon håller så vackert i blomman som hon räcker fram till sin bror, och man ser varenda liten finger. Silhuetter överhuvudtaget, silhuetter av personer är någonting jag gärna har med i mina bilder. Och här tror jag nog när jag redigerade bilden just att jag förstärkte det, att jag gjorde dem, jag tror inte det var helt svart här på någon av dem, utan jag förstärkte det så att det verkligen blev två tydliga silhuetter när jag redigerade bilden. Den här bilden har jag med helt enkelt för det är nog en av de bilderna som jag har fått mest. Och långt efter jag la upp den så är det fortfarande personer som nämner den här bilden. Att de tycker så mycket om den. Alltså att någonting, de känner någonting med den här bilden i alla fall. Det är återigen New York. Detta var den sista bilden jag tog. Med den där tunnelbanebilden med killen var den första bilden på den resan, så detta är den sista bilden på exakt samma resa. Och jag skulle hem, och det var den här snöstormen Juno som de sjösade upp väldigt mycket i media. De trodde att det skulle bli väldigt mycket mer allvarligt än vad det blev. Och det blev inte så allvarliga konsekvenser på marken. Däremot kan jag berätta att i luften så var det väldigt mycket turbulens. För jag flög hem den natten, vi var sista flyget som lämnade flygplatsen, och det var väldigt mycket turbulens. Men denna bilden är en av de 3-4 bilderna som har fått mest kommentarer och mest likes av de bilderna som jag har lagt upp på Instagram. Och det är väl någonting man... Det är ju så olika det där med bilder. Man ser någonting i bilden som man gillar, som man återupplever. Det här är Panora igen. Fast från andra hållet. Så när jag tog bilden på killen som gick med lappen, då stod jag här. Och det var ju på dagtid. Panora gör ju sig som bäst på natten. Och den där vattenpölen där utanför biografen är gigantisk efter ett skifall. Och det är ju en av de vackraste vattenpölarna i den här stan. Detta är mannen som gav mig min första Olympus-kamera, min pappa. Jag försökte göra ett litet annorlunda porträtt. Det var hans födelsedag, och jag visste att jag ville ta någon porträttbild av honom. Men jag ville ta lite annorlunda porträtt. Så jag valde att bara göra så här.
Och han var väldigt, han påpekade att han ville att jag skulle förstärka hans rynkor i händerna. Han ville att det skulle synas att han hade använt händerna och att de var använda och erfarna. Så det var enda ordern jag fick av honom. Men han var väldigt, väldigt tålmodig fotograf. Vi kan nästan avsluta med den här bilden i så fall, tycker jag. Jag ska bara kolla vad det är för fler bilder, om jag har några andra bilder. Vi kan ta någon bild till då. Annars var ju pappa en väldigt fin avslutning. Men den här kan vi ju visa. New York, återigen. Man kan ju inte annat än älska den stan. Där det är så mycket att fotografera och det förändras hela tiden. Detta är nere vid en av broarna. Nere i Brooklyn är det. Där Brooklynbron och Manhattan Bridge utgår från. Återigen ett känt ställe i Malmö där jag försökte hitta en lite annan vinkel. Det är inte lätt med de där ställena. Och jag tror, har jag för mig, att jag använde även vidvinkelobjektivet här för att få det ännu mer skruvat. Och sen var det som vanligt bara att vänta på att det kom en man med en cappuccino i handen. Mm. Jag står ju här och sitter ner på huk liksom vid den här, just för att få det här lite underifrån perspektivet som det blir. Hur fick du det gula ljuset på undersidan av den här? Där är ett ljus, det är lampor där. Ja, så det är ingenting jag har adderat. Där är ljus. Jag kommer inte. Detta var ganska tydligt också på förmiddagen. Men det är inget ljus som jag har adderat. Nej. Här är det relativt snabb. Du menar slutartiden? Mm. Här är det relativt snabb slutartid. För annars hade inte han blivit så i fast form, kan man säga, som en människa. Då hade han ju blivit lite mer spöke, så att säga. Ja, okej. Okay. Uppe på toppen? Eller på undersidan? Ja, okej. Okay. Ja. Jag tror faktiskt inte jag gjorde så mycket redigering mer än att jag... Här var massa prylar här. Här var massa metallgrejer. Så detta här gjorde jag helt svart. Det kommer jag ihåg. Och jag gjorde lite vignettering på sidorna för att rama in bilden. Det gör jag ganska ofta. Jag gjorde det nästan ännu mer tidigare än vad jag gör nu. Och det var det. Om jag minns rätt. Har du plockat bort alla andra människor? Nej, han kom helt ensam. Men det gör jag, bra fråga. Det gör jag faktiskt ganska ofta. Det gör jag faktiskt ganska ofta. Jag kan se om jag kan hitta någon sån bild här. Var ett bra exempel på det. Här har jag plockat bort. Här var någon som gick där. Och det var nog någonting som låg där. Så det gör jag ganska ofta faktiskt. För att jag vill ha de ganska bilderna väldigt rena. Och här visste jag att jag bara ville ha det. Och jag ville ha lampan. Och jag ville ha en enkel silhuett där. Så det var en bra fråga. Mm. Det gör jag relativt ofta. I början använde jag, när jag redigerade mina bilder i mobilen, så använde jag nästan uteslutande Snapseed. Nu på senare tid har jag gått över till Lightroom och Photoshop. Ja. Mm. Har vi någon bild vi ska visa som en sista bild? Vilken vill ni se? Ja, vi går åt andra hållet. Då kan vi se, var det den från Stockholm säkert? Det här var lite roligt, ni får välja själv. Ja, ja, det är Stockholm. Mm. Det är Stockholm, på Söder. Mm. Och det är också en sån här bild som jag har gjort flera olika edits på. Så detta är den lite mer ödesmättade svartvita varianten.
Men det var på hösten, så det var otroligt vackra höstfärger. Man ser lite grann det på löven där som ligger som mynt nästan till vänster. Så det var väldigt snyggt ljus, och jag har gjort en färgvariant också på det, eller behållt färgerna mer. Det är ju här är det tvärtom, att jag har dämpat, dratt ner på. Jag har inte gjort den helt svartvitt som ni ser, men jag har dratt ner på bettnaden rätt så rejält för att få den nästan så den ser ut som den är svartvitt. Har du färg och går du över till svartvitt, eller tar du svartvitt? Nej, jag tar alltid färg. Utgår alltid från färgbilder. Och sen redigerar jag, så jag konverterar alltid om den i så fall till svartvitt i efterhand. Ja. För ofta är det så att jag vill ha, det är ganska ofta jag gör så att jag gör åtminstone två olika redigeringar på en och samma bild. Ja. Och då har jag möjligheten att liksom använda färgbilden. För det blir en helt annan energi i färgbilder på något vis. Det är olika energier. Jag gillar dem båda. Men kör nog ganska mycket 50-50 tror jag. Kör hälften färgbilder, hälften svartvitt. Yes! Tack för mig. Är du kvar lite och hänga? Japp, jag är kvar och hänga. Jag misstänker om man håller så där kring Olympus så kan man hitta igen. Ja, precis. Eller vid kaffemaskinen. Eller Olympus eller kaffe. Det är där ni hittar mig. Ni får jättegärna komma fram och ställa frågor om ni vill, om ni har några. Tack så mycket. Tack. Tack. Missa nu den fantastiska berättelse om motorresa till Afrika alldeles strax. Vatten och luft och kaffe. Välkomna. Tack så mycket. Vad roligt. Spännande. Och många bilder jag inte sett. Ja, kul. Ja, men det är så. Eller så har man sett dem och så har man glömt dem. Liksom. Det är ju så. Hej.